stackars Gilbert. Är det det vi spejar efter? Fiende skepp? Nej då, bara pirater. Pirater? Jag är utsvulten. Det finns inget mer att äta. Ah, är lika bra du letar rätt på något. Ja. De kanske sätter oss i arbete. Vart ska vi? Får se, låt mig tänka. Nu vet jag. Var finns det alldeles säkert massor av käk? I en korvkiosk? Nej, kaptenens hytt förstås. Kom! Är det ett piratskepp? Det kan hända. Det är det! Gratulerar Tommy, ditt första sjörövarskepp. Tack! Pappa, vakna! Vad står på? Tja, frukosten är nästan klar. Och andra styrman är förkyld. Och ja visst ja, det sköra var i sikte. Usch, jag mig så besvärligt. Allt hände på en gång. Nåväl, det är väl bara upp och hoppa då. Ja, ska du inte med då? Nej, det är sjörövare där ute. Ja, här är ju det första stället de tittar på, du vet. Varför stannade jag inte hemma? Klart för drabbning! Alla man på däck! Kan vi inte försöka smita? Jo, vi skulle ju kunna det. Hoppetossa är mycket snabbare än det där gamla badkaret. Ja, men varför? Nej, men då skulle de ju bara ge sig på någon annan. Nej, Annika. Det är vår plikt att lära dem att sluta bråka med folk. Och plundra och slåss och skövla som de gör. När de jonglerar med så tunga saker. Jag tror de vill förhandla, min tös. Vad bra, jag älskar att förhandla. Joho, pirater, jag lyssnar. Vad sa du? Jag förstår inte. Kan du ta ut kniven? Jag sa, ge er väl annars. Du menar eller annars inte ge oss? Eller kan vi välja något annat än att ge oss eller inte ge oss? Va? Eller att inte ge oss? Sluta nu! Jag är de sju havens fasa. Och jag talar inte med kvinnfolk. Tora! Jag säger moder av! Söt! De anfaller! Vad ska vi göra nu? Ni två kanske kan skutta upp och titta på. Ja, så ni vet vad ni ska göra nästa gång. General kommer omkring i det här ett första stora slag. Ska jag ta med mig blockpennor? Ja visst, det är väl en utmärkt idé. Skynda er, de kommer! Det här ska bli kul! Tack!
Så lite som... Kapten, vi sticker! Vi har segrat! Bra för Pippi! Hipp, hipp! Bra! Hipp, hipp! Bra! Hipp, hipp! Bra! Fortare! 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 Det var inte särskilt tövliga pirater, tycker jag. De kunde åtminstone säga adjö innan de gav sig av. Vänta bara tills jag skriver till mamma och pappa om det här. Gissa om de kommer bli förvånade. Nej, förresten. Jag ska nog inte göra det. Det är kanske lite för spännande för dem. Vet du vad? Jag tänker på hur utvecklande och lärorik en sån här båtresa måste vara för våra barn. Ja visst, kära du. Det är naturligtvis ett enastående tillfälle för dem att ta tillvara upplevelser och intryck. Sätt kurs på korrekorrebutten, Fridolf. Ha, det var ju ganska roligt det här. Men nu är det dags att segla. Aj, aj, kapten. Land i sikte! Ja, där ligger mitt hjärta. Korrekorrebutten. Hoppas du ska trivas där. Det kommer jag säkert. Det ser precis ut som jag minns det. Om jag hade varit här förstås. Han är tillbaka! Vår tjocka kapten har återvänt! Som president här på Kurrekurredutten vill jag officiellt välkomna er, kapten Långstrump. Vi har saknat er. Är det här den berömda Pippi som är den starkaste flickan i världen och som vi har hört så mycket om? Där står hon. Och det här är hennes vänner. Det är oss ett stort nöje. Välkommen till vårt land. Kul att vara här. Det tycker de också. Kan du inte be henne göra någonting som visar hur stark hon är? Och vill veta. Det vill säga, vi vill alla veta. Jag menar, är du så stark som det sägs? Jag tror det. Bravo, Pippi! Vart ska vi, pappa? Ja, huset ligger där uppe. Bravo, bravo! Nåväl, barn. Hemma äntligen. Åtminstone ett slag. Jag tycker det här är ganska olikt, Fylla Villekulla.